Spelar Tångelmen den så här fort eller? Nej, det kunde vara olika grejer. Ni tror ju att jag spelar så fort som jag. Jag har nog ju kroppen. Ja. Tror jag. I droppet, när jag är informerad på tronen. I kroppen, tempot. Så sen kommer jag forskare ner i Gido. Den. Ja, vad spännande. Ja, det går. Nej, jag kan inte den. Thank you.